Den briefen som vi fick handlade om hur man ska kunna få patienten, individen, att känna att vården och omsorgen och serviceinsatserna omkring den är samordnade. Så vi valde att jobba med det här projektet utifrån att förändra processen och få processen att bli samordnad och tydlig. Och att få brukaren att känna att den står i centrum och har en överblick över sin resa genom den här processen. Studenterna har verkligen varit jätteduktiga och jätteambitiösa. Vi är väldigt nöjda med resultatet. De har lyckats kartlägga alla grundläggande behov, drivkrafter, alla styrkor som finns i tjänsten idag, men även vilka svagheter och vilka trösklar som finns. Om jag ska sammanfatta vårt slutkoncept så är det ett holistiskt grepp på den här resan genom den här SIP-processen. Så det som vi levererar i slutändan är förutom hela kartläggningen kring vilka behovsgrupper som finns och hur resan ser ut och skulle kunna se ut. Ett dokumentkit kan man säga, en verktygslåda för hur man kan jobba med det här. Responsen från uppdragsgivaren, den var väldigt positiv, speciellt när vi fick visa första kundloopen, vad vi hade kommit fram till för resultat, och de bara, jaha, ja, shit, okej, okay. Är det så där det verkligen ser ut och fungerar, och började fråga och så här grejer, så det var väldigt så här diskussionsmötande, att liksom, de vill prata och förstå. Det ger enormt mycket att befinna sig i en miljö som är så professionell och kreativ och spännande som det här kontoret. De är väldigt positiva och så här, vill dela med sig och prata om så här, koncept som de tycker kanske liknade. Ja, det här ska ni titta på och sitta och förklara. Ja, innan sommardesignkontoret så känns det kanske lite obekvämt att använda ordet design när man pratar om offentlig sektor och den verksamhet vi bedriver. Men efter sommardesignkontoret så blir det mer tydligt att design inte bara är sånt som handlar om föremål utan också hur man utformar tjänster.